Han älskar en hamburgare. Big Mac & Company, 20 spel. Nej. Kom igen nu, 15 då. Nej. Men det är bara en halvtimme gammal. Ja, nu är den kall. Köp den allt, ska du värma den i bilen med den här mikron? Nej, nej, jag vill inte ha. Kom igen nu! Fan är det ju! Vad fan är det med? Ta nästa!